man är en bättre muslim om man bär hijab. 3, 2, 1, gå. Alltså jag skulle säga att såklart så kommer du ha en typ av, alltså det är en typ av symbol, en typ av så här connection med God. Alltså det är så här, någonting som man kan vara stolt över. Men jag tror man fortfarande är kapabel till samma typ av synda. Precis som en vanlig människa. Ja. Jag håller med dig 100%. Men jag tänker att i dagens samhälle det känns som att halens betydelse har förminskats. För man glömmer bort att det är obligatoriskt. Det står i massa hadith och det står i Koranen att en kvinna ska ha hal. Men samtidigt, det är inte en free ticket på att du kommer vara en bättre muslim. Absolut inte. Du kan vara en jättedålig människa. Halen kommer inte rädda dig. Men det är fortfarande viktigt för att vara muslim. Och jag tycker just det här påståendet är väldigt ytligt. Bara för att jag har hal betyder inte att jag är världens bästa muslim. Och sen någon annan som inte har hal, den är mycket värre muslim än mig. Alltså jag kan vara världens sämsta muslim med hal. Och sen någon annan som inte bär hal eller har just tagit det. Precis, ja. Plus, alltså, det också kan vara en jättebättre muslim. Vad innebär bra och vad innebär dåligt? Alltså, vem är det som avgör det? Exakt. Jag hade slöja innan. Och jag fick alltid den här, men du som är muslim, men du hatar islam nu, du är så. Okej, slöja gick av. Men mina värderingar försvann inte med den heller. Jag har alltid varit samma jag. Som hade slöja, som inte hade den. Det finns inget bättre eller sämre. Om jag fick uttala mig om bättre eller sämre så tycker jag i alla fall att jag är en bättre muslim nu. För nu har jag landat. Jag har börjat ta det sakta. Jag börjar fördjupa mig. Och helt ärligt, jag hade kunnat göra mer slöja också. Och jag tror, slutet av dagen, det är ändå Gud som avgör. Exakt. Precis. Och det är därför jag står ju här. Så här, kläder visar inte en människas inre. Exakt. Vi vet att någon kan ha på sig slöja men ändå göra jättedåliga saker. Så här, visa inte ens respekt för sina medmänniskor och så. Och men någon utan sjal kan inte vara mycket bättre. Alltså, det som att slöjan en obligation, bönen, det är också obligation. Så att jag visar att jag har sjal betyder inte att jag ber. Någon som inte har sjal kanske ber. Och det är inte så här, vi vet inte vikten av båda två. Det här kan inte väga det andra. Det där med obligation, jag är så här, jag förstår konceptet av det, men jag tycker inte att någonting inom religion kan inte vara tvång. Därför jag tänker, såklart, slöjan är en av, det står i Koranen att man ska ha det och på grund av olika anledningar. Samtidigt, man tolkar det själv. Så inget kan komma från tvång, för då är det inte helhjärtat. Då är det inte tro heller, för du tror inte på det om du känner att du är tvingad till det. Det är en svår fråga, man kan inte bara ställa är man en bättre muslim. Det finns så mycket aspekter. Jag tycker att vi är jätteberoende av det här med vem är bra, vem är dålig. Jag hade slöja att det var tryck. Vänta lite. Det är ett hårstrå jag ser. Det är så här, oh my God, du är hemsk. Eller så här, oj, de får tajta byxor. Eller det här med att du representerar min religion. Och speciellt när det kommer från män. Och de heter typ Mohammed. Man bara, du representerar också min religion. Det är viktigt, man ska inte döma de som försöker ett liv. Alltså, det är ändå ett steg framåt eftersom att det är en obligation. Du försöker vara en bättre muslim. Och Exakt, det är därför det är mellan dig och Gud. Och det är nästa påstående. Jag skulle kunna ha en partner som inte är muslim. 3, 2, 1, gå. Så länge man har respekt för varandra. Jag har fel. Jag tror att respekt och typ att man kan lära sig från varandra är den största delen. Tycker jag, en stor del av islam. Och därför tycker jag att man kan lära sig varandra, man kan hjälpa varandra. Och så länge jag hittar någon som älskar mig så är det någonting som jag vill göra med min partner. Alltså lära sig av varandra. Så det är nog den största delen, tycker jag. Alltså jag känner verkligen att religion är en jättestor del av mitt liv. Alltså jag skulle inte kunna se mig själv inte vara muslim. Eller att mina barn inte är och inte min familj heller. Och jag tror att det är en viktig sak att dela, för med religion, du delar kanske värderingar, du delar experiences, principer, allt det där. Och det är fett viktigt för mig som individ. Därför skulle jag aldrig se mig själv med en icke-muslim. Sen obviously man får göra vad man vill, det är upp till var och en. Men personligen, jag skulle känna mig mer bekväm med att min man till exempel är muslim för att han är uppväxt på samma sätt, halvt samma sätt som jag. Att man relaterar till samma sak, man tror på samma Gud, man tror på samma religion. Alltså det blir mycket enklare att leva enligt mig. Att man lever med en sån partner än någon som inte förstår sig på mig. Även om personen är påläst och så, jag vill helst att det skulle vara samma connection. Och jag håller med dig, Ebba. Det är därför jag står här så här. Jag tänker på vänner eller så här bekanta. Jag kan ha vänner eller som inte är muslimer eller så här, inte icke-troende eller har någon annan slags tro. Men när det kommer till partner,
jag har ju min religion jättenära mig. Alltså den är viktig för mig. Den genomsyrar flera av mina livsval. Så därför det är mycket lättare att ha någon med samma religion och samma tro. Kunna stärka varandra tillsammans och komma närmare den. Jag tänker nu alltså typ exakt samma. Jag håller med allihopa. Och att det är så att man kan stärka varandra på ett bättre sätt. Och det hade varit jätteskönt att kunna vara med någon som är muslim. Men att jag hade sagt nej på grund av deras religion hade jag nog inte gjort. Liksom. Jag håller med dig. Alltså, jag kan inte, alltså fysiskt, jag kan inte avgränsa. Förstår du? För mig det handlar om connection. Alltså, om du är en god människa, du är en god människa. För jag har träffat muslimska killar som har varit hemska. Och det är inte på grund av islam heller. Det är på grund av människan. Så om jag baserade min liksom, attraktion till religion, då hade det blivit väldigt fel. Jag vet också att när jag har barn, de kommer växa upp i ett hushåll där de ser islam, men de får välja. Det är därför jag aldrig använder det här argumentet av att men för mina barns skull. För jag vet själv att oavsett vad, även fast jag är en muslimsk man, mina barn kommer veta att du har en fri vilja. Och sen jag tror att vi kommer aldrig kunna kontrollera det går vad våra barn kommer. Det går. Jag vill föra vidare religionen till mina barn. Jag skulle vilja att mina barn blir själva muslimer. För att jag tror på min religion. Jag tror på att det är det som är den rätta vägen. Men jag tror inte att vi kommer någonsin kunna kontrollera våra barn. Nej, men man kan göra sitt, som du sa. Man kan visa vidare. Sen är det upp till dem, självklart. De är sina egna individer. Men det du pratar om, jag tror att det handlar om preferences också. Självklart kan man inte avvika en grupp av människor bara på det. Men det handlar om dina dagliga preferences. Du kanske inte vill ha en kille som är 1,60. Jag fattar vad jag menar. Alltså, du har olika preferences. För mig, jag har väldigt svårt att kolla på vad man tror på. För jag har träffat väldigt goda människor. För mig, jag har träffat kristna som blivit kär i. Förstår du? Det har varit jättesvårt för jag har haft inre konflikter. Ska jag kasta? Alltså, du är en jättefin människa. Ska jag kasta dig för att du är kristen? Alltså, för mig, mina värderingar, det är inte rätt. Grejen är den, jag har sett folk som har varit med någon som varit icke-muslim och de själva har varit muslimer. Självklart har de älskat varandra och de har haft det jättebra i början. Men sen till slut har det blivit så här, personer som inte varit muslim inte förstått personen som är troende och personen som är troende inte förstått sig 100% på liksom den som inte är troende. Det har varit väldigt mycket så här, men alltså, varför ska du göra det här? Varför gör du så? Men det är just det, att religionen tar så mycket av vårt dagliga liv. Det är just det här, det krocket som händer. Men man kan worka med grejen är, vad jag upplevt är till exempel, låt säga om det är en kristen religiös kille, vart man bandar, även fast man är muslim, är att båda är troende. Förstår du? Så det blir inte den här av att han kristen är muslim, det spelar ingen roll. Det handlar bara om att man är troende. Jag fattar att människor söker en människa samma religion, men jag tror att människor söker det här tron. För mig så kan det vara, jag kan tänka lite ibland som Suha, om den personen verkligen respekterar min tro, uppmuntrar mig, då är det liksom, varför inte? Nästa påstående. Muslimska tjejer och killar får lika mycket hat. 3, 2, 1, gå. Alltså grabbar är de största harampoliserna som finns. De tror verkligen de har rätten att kritisera allt och alla. Och det är speciellt muslimska män. 100%. Alltså, förlåt, men de är typ värst. Alltså. Typ de är värst. De är värst. Speciellt mot hijabi ska jag säga, för att de ser att du är synligt muslim. Du representerar min religion. Respektera sjalen du bär. De fattar inte att de är exakt lika mycket muslim som jag är. Alltså, i Guds ögon är vi exakt. Det finns ingen skillnad mellan oss. De går runt jätteståtligt, pekar på finger på varenda muslimsk tjej och bara, vet du är jättesmutsig om du gör det här, inte vill ha det. Och så går de och gör kaos. Men det här är inte det där vi diskuterade innan. Det här är kulturen och religion. Ja, det är hur de växer. Att det här kulturen tillåter männen göra så mycket mer än kvinnor. Och det är det de tror sig. Att jag är kille, jag är inte tjej. Man bara nej, om vi pratar religion, jag och du är lika mycket värda. Våra synder är lika mycket, alltså de väger lika mycket. Det kan finnas en video på någon tjej som kanske visar sina kläder och så. Och sen, men du är så här, du har inte... Är inte du muslim? På dig på bra sätt. Vissa ser rakt av, de ser rakt ut hora. Alltså, det är vissa grabbar kan vara så här, jag gör vad jag vill, jag festar, jag zinnar, allt det där. Men om min syster gör det... Men det är just det är kulturen. De blandar alltså religionen, islam med. Ja. De tror att islam står att mannen ska säga detta, liksom säga vad du ska göra, vad du inte ska göra. Liksom. Men det är så mycket i kulturen hur de växer upp. Och sen man ser ignoransen i det. De kan inte deras religion, de kan kulturen. Nej, så länge det är benefit them, så kommer de men bara tror med de att förlåt. Alltså, jag har straight up haft en person, han syndar framför mig. Alltså, han var helt full. Han frågade mig, äter du gelatin? Worry about your own sin. Man bara säger vi får tillräckligt mycket med hat från andra.
don't come. Alltså, kom inte du. Jag minns en gång, jag var på... Grejen, jag ville inte klubba, okej? Jag var verkligen såhär, nej. Jag hade slöja, jag var såhär, okej, men det är inte min grej. Tjejerna var såhär, men vet du vad? Skit allt alla, det här som är hemmafest. Alltså, gå bara såhär. Jag bara, okej. Jag drack inte, så jag var bara såhär med tjejerna. Jag var såhär, okej, woo. Alltså, kan vi snacka om varför jag gick in? Alla blev tysta. Grabbarna sitter och håller i typ whisky eller har vodka. Och de heter Mohammed Ali. Och kollar på mig, han lägger inte dricka. Han kollar på mig så här. Jag bara, bror, fortsätt drick. Alltså, du kollar på mig, vi båda är i klubben. Lämna det. De kollar alltid på andra före dem själv för att de är så ignoranta. Men sen jag tror också, från omvärlden tror jag att de också får fett mycket hat. Det kan vi inte neka. Alltså, när vi ser i våran... Det där jag kan backa mig emot islamofober. Jag tror i vår egna cirkel då de är emot varandra. Men när det handlar om omvärlden då 100% muslimska män på grund av deras utseende, på grund av deras tro, deras namn. Men det känns mer som att de får hat för att de är icke-svenskar, inte för deras religion. Religion skulle också hijabis är synligt muslimer. För mig, hijabis är de mest utsatta. Alltså, inte ens vi som är muslimer. För mig, helt ärligt, när jag hade slöja, alltså jag gick igenom mer islamofobi än vad jag gick igenom mot min hudfärg. Jag med slöjan, jag har inte upplevt ett enda, jag har inte hört någonting sedan dess. Inte jag heller. Det är tyst, det är knäpptyst. Alltså det där också så här, om du så här, möter någon som är jättevänlig, du bara oj, så här, jag trodde den skulle vara kanske så här lite... Så här, någon kvinna en gång, jag bara gick på och bara hej till mig och bara oj. Va? Verkligen så, hej till mig. Eller jag sitter med YouTube och jag bara nej, jag vill inte sätta mig här. För man ser, jag bara nej, jag vill. Eller om jag har luvan, jag sitter på luvan istället. Jag sitter ändå och hon ler mot mig. Jag vill säga men det påverkar så mycket. Jag var ärlig, alltså, jag vet inte skillnaden om det är islamofobi eller rasism. Vi är svart och muslim. Nej, jag vet inte. Nästa påstående. Jag vet inte vad de blickar. Jag har tvivlat på min tro. 3, 2, 1. Gå. Jag tror att varenda troende människa har frågesatt någonting. Speciellt vi som är födda i Sverige eller vi som lever i Sverige. Vi möts av andra religioner, kulturer och tankesätt. Det är såklart att vi kommer tänka annorlunda. Vi är inte formade utifrån ett islamiskt perspektiv. Självklart har våra föräldrar påverkat oss. Men det finns så mycket annat som påverkar oss som får oss att tänka på ett annat sätt. Det roliga är att innan jag tvivlade på min religion så var det bara kulturellt eller traditionellt. För att min stora syster bar sjal, eller bär sjal, och min mamma också, och hennes vänner och allt det där. Så det var mer så här, islam, det är så här jag är född till islam. Jag är inte muslim, kändes det som. Och sen vid 13 års ålder, det där vi börjar tänka själva om allt det där. Så jag började själv tänka, vänta, är det här rätt religionen? För mina kristna vänner tror att deras religion är rätt. Mina andra vänner tycker att det de tror på är rätt. Så när jag började söka själv, det var då jag fattade Till exempel, jag insåg att jag föddes in i religion. Det var inte tvång, men det var allt jag såg. Jag kommer ihåg, jag älskade mammas, varje morgon hon slöja, matchade färgerna med hennes abayas. Det var jättevackert. Och jag var så okej, men så där vill jag vara. Och så började jag på mig sjal. Men sen också när jag blev äldre insåg att okej, men vänta lite, jag har glömt bort hela konceptet av religionen, att det är på grund av Gud och inte så här människor runt omkring mig. Men jag har också varit jätteintresserad av så här spiritualitet och jag har alltid undrat okej, men varför är en kristen så involverad i kristendom och varför är en jude så involverad i judendom? Jag vill fatta, för jag är så här okej, men omöjligt att jag ska vara så här säker. Jag tror när också en kristen lyckas tro det. Exakt, det var det jag tänkte. Exakt, så jag började utforska lite. Jag frågade mina kristna kompisar, för jag följde med kyrkan. Jag vill bara se. Jag vill förstå. Jag kommer fortsätta tro, jag är muslim, jag älskar islam, men jag är inte blind för det faktum att det kan finnas någonting annat. 100%, jag håller med dig. Alltså, det är därför jag står här så här, när man är yngre och när man har fötts in i en religion och kultur, då man ifrågasätter det inte saker och ting. Och man är rädd att ifrågasätta. Precis. Trots att min familj har varit jätteöppen med det. Alltså, jag har känt mig jättetrygg i allt sådant. För att min pappa är själv imam. Så folk frågar honom. Men jag har alltid känt att jag vill vara den här... Alltså jag vill läsa på själv. Och det är det. Hur ska man lära sig om man inte frågar? Hur ska man komma närmare sin religion om man inte vet vilken väg man ska ta? För mig var det mest att jag växte upp ganska så här, typ svenskt område, men också med andra kulturer, mest kristendomen och så . Och då var det så här, typ att de ifrågasatte mig eller mina behaviors ibland när jag typ kanske inte åt fläsk eller jag kanske inte gjorde vissa saker som vissa inte gjorde. Och då de bara oj. Och det fick mig lite så här, men alla gör det, varför kan inte jag också äta det? Exakt, det blev jättemycket så här utanför. Och det beror nog också på mycket kultur och i hemmet, hur man växer upp. Men det är nog mest så här, typ andra människor som har fått mig att tvivla på det lite mer. Det är verkligen omgivningen som också får en att tvivla, och det är sociala medier som säger att din religion är så här, du är förtryckt så här. Det är våld i religion. Självklart man blir lite osäker. Men varför säger alla så? Är det här sanningen? Därför det är som ni alla har sagt, det är fett viktigt att fråga och inte vara rädd för att fråga. Och då fråga rätt människor, man kanske ska googla. Och skilja kultur från religion. 110%. Och den där
här är så viktigt. Det blir jättefel alltså. Att ha ingen koppling. Alltså, det finns ingen två olika saker, men de bara går ihop med varandra hela tiden. Nästa påstående. Jag får ofta höra att jag som muslimsk tjej är förtryckt. 3, 2, 1, gå. Alltså jag hör det jämt. Jämt. 100%. Skolan, ute, tunnelbanor, folk som slänger kommentarer överallt. Jag har fått så här flera blickar på stan. Och sen så här, en kvinna sa någon gång, men gumman, du är i Sverige, du behöver inte ha på dig. Det är precis. Man antar att du är förtryckt och det är fett jobbigt. Jag skulle inte säga att jag har stött på det i verkliga livet, men det är mest sociala medier och nyheter och så vidare. Att, med det statement att alla hijabis eller muslimsk kvinnor är tryckta. När jag hade slöja, när jag var synligt muslim, alltså det var en konstant kommentar hela tiden. Den här, du är förtryckt. Alltså, det var som att folk var så här, behöver du hjälp? Alltså, ska jag rädda dig? Och då var den här, nej. Och de bara, men har din pappa tvingat dig? Är det någon man som liksom tvingar dig med det här? Alltså, eftersom jag inte är kanske så synligt muslim, så har jag inte varit med om det lika mycket. Men alltså, när man väl säger att man är muslim har det alltid varit så. Typ, Jesus hjälper dig. Exakt, om du gör detta så kommer ditt liv bli bättre. Alltså, det har alltid varit så. Alltså, eftersom jag är uppvuxen i liksom en mångkulturell förorten, allt där. Jag har aldrig stött på det, och speciellt också nu när jag inte ens har sjal. Ingen har någonsin förstått att jag är muslim, för att man ser inte på mig. Men nu när jag blivit äldre, när jag börjar komma in i det här bland svenskarna, då så blir det så här, aha, är du muslim? Vad händer med sjalen typ? Men jag har inte sjal. Aha, vadå, ska man inte ha sjal på sig för att vara muslim? Typ, men ändå så ser de ner på sjalen. Men när man inte har sjalen så kollar de ner på dig för att du inte har sjal. Man kan inte vinna typ. Så det är den här... Nej, jag blev så chockad när det var min väns pappa som sa det till mig. Och de är själv muslimer. Han sa typ någonting stil med, du är i Sverige, varför har du fortfarande sjal på dig? Men min vän har inte sjal, ingen av hennes familj har det. Och jag blev så chockad. För det är så här, det är ingen svensk, det är ingen... Alltså, det är typ en mansgrej. Alltså, det handlar inte om etnicitet eller religion, det är en mansgrej. Det är alltid män som ska säga. Det kan vara muslimsk man, eller en kristen man, eller en ateist. Det spelar ingen roll. Alltså, det är typ mannen så här inre, de så här, idag vaknar jag ska hacka på dig. Audacity. Verkligen. Det är så här, du. Men det finns också kvinnor som inte är muslimer. De ska alltid ha någonting att säga dem också. Det är fett ironiskt också när det är kvinnor som frågar det är inte du feminist? Verkligen. Jag får vad jag vill, men du får hålla på med det du vill. Alltså. Det är så konstigt. Jättedubbelmoral. Det är också det här med intersektionell feminist. Det är också den. Ibland kan man höra så här, men feminist och så, man ska joina dem och de är så här, vänta, inte du. Inte de säger så här, du får ta på dig vad du vill. Och sen säger men inte sjalen. Var fri, va? Men jag är ju fri när jag har på mig. Nej, inte du. För också det är en förolämpning. Om jag kommer till dig nu och säger till dig, men vänta lite. Alltså, det är ganska synd om dig. Har din pappa tvingat dig? Då antar jag att Eba här är dum. Då antar jag att Eba inte har en egen röst. Jag har en egen röst. Alltså, jag kan prata för mig själv. Det var alla påståenden. Tack för ert deltagande.